Sofie Eriksson heter jag och grundade Eriksson och Lund 2011 tillsammans med min kompanjon Stefan Eriksson. Vi är ett lokalt byggföretag som verkar i Vetlanda, Nässjö, Sävsjö och Eksjö. Och vi jobbar med många olika byggprojekt, allt från små byggservicearbeten till lite större ny- och ombyggnationer. Vi tycker att vi har en särskild gemenskap i företaget och fyra ord som vi tycker utmärker oss alldeles särskilt. Och det är ansvar, kvalitet, engagemang och samarbete. Ansvar för oss betyder många olika saker. Dels så är det ju att vara en ansvarsfull arbetsgivare, att det ska vara tryggt att jobba här. Vi tar ansvar för våra byggprojekt. Skulle någonting gå fel så är vi med och tar ansvar för det också. Och det är viktigare nu än någonsin att ta ansvar om miljön som vi alla verkar i. En engagerad medarbetare ska visa intresse för sitt jobb, sina medarbetare, sina chefer. Och har han ett engagemang så levererar han en bra produkt till slut också.